Kolla, skitbra. Aj, jävlar, den var varm. Seattle. Får inte filma nu, Fabian. Jo, den är bra ju. Det är seriösa grejer. Ja, kom in med de andra också. Den ska först bli klar. Viktiga grejer detta. Ja, närbild på detta. Kan vi få det i slow motion en gång till? Hinken här och så. Kom igen in med de andra. Det är som inte bara gått inte andra för länge. Det börjar lukta bränt här. Nej, det gör det. Så. Jag ska göra det. Jag är Illuminati. Jag måste filma hur de kommer ut på andra sidan. Ja. Strax. Den kommer strax ut. Jag bara ger den. Ja, din mamma sa till mig. Nej, shit, jag tog den. Nej. Alla tuppen. Det sista. Du sa det var många kvar ju. Men det var inte så många. Den börjar inte låta nu ju. Nej, det är riktigt tråkigt. Där kommer det. Vi gör som så. In med de här igen. De har redan varit där. Ja, dagens video ungdomar. Här. Till alla mina fans. I am Illuminator. Det är färdigt, gubbar. Och sen resultatet också då. Då har vi då alltså vårt första APU-projekt här. Tada! Riktigt fula.